Alltså jag vet inte varför jag gör det här, men... Det är Q&A. Oh my gosh. Please like. Är det innan Q&A? Det är nu, det är Q&A. Yo! Jag vet inte vad jag ska kolla. Det här är... Det är dags nu. Ja, välkomna till en Q&A. Idag ska jag svara på frågor. Jävlar vad många frågor jag har fått. Jag har fått typ så här 162 frågor. Jävlar. Och jag är fett törstig och jag har faktiskt fått ett litet paket från... Från Let's Feast, The Fox. Och jag tänkte faktiskt öppna och se om de är goda. Jävlar. Oh my gosh. Det är inget samarbete med jävla ej. Cotton Candy. I alla fall, 162 frågor. Vi är här. För att jag ska svara på era frågor. Det var fett länge sedan jag gjorde en Q&A. Det var typ ett år sedan kanske. Jag vet inte fan när det var. Det var jävligt länge sedan. Jo just det, det här är det sjukaste. Vi har precis kommit hem från Göteborg. Vi spelade in värsta musikvideon. Inte värsta, bästa musikvideon. Till en parodi. Det var dags för en ny parodi. Det var länge sedan det var Hunden i Lunden. Kontrast gjorde vi. Men jag gjorde en ny parodi på en ny artist. Han har en superpopulär låt som rullas på TikTok. Ni kan faktiskt kommentera vilken låt ni tror att jag har gjort parodi på. Ska man kanske visa någonting på musik? Vi kan visa en liten, liten... Men annars så rullar vi rätt in i frågorna. Bam. Öppnar upp frågorna. Det är fett många random frågor. Så vi scrollar bara. Förbi någon fråga och bara svara på någon random. Eltkin 500. Vilken är din favorit svenska youtuber som inte är en av dina vänner? Favorit svenska youtuber? Shit, det här är inte, det är inte en svår fråga. Vi kollade faktiskt på en vlogg från Samper B2. Alltså feta vloggar. Samper B2, riktigt nice faktiskt. Om du kollar på den, vart får du din musik ifrån? Alltså i dina vloggar. De var riktigt nice. Det var så här, det var vibe att kolla på din vlogg från Gotland faktiskt. Som inte mina vänner, vilken fan kollar vi mer på? Ibland liksom så här. Alltså, åh! Sketchmakers, alltså oh my gosh vad tunga ni är, era GTA-videos. Stort, stor cred till er. Jag har faktiskt varit med i en av de GTA-avsnitten, alltså, kommer jag länka i beskrivningen. Men vi, jag tycker att vi går vidare och svarar på någon till random fråga. TJ Bros, har du boxats någon gång? Jag har faktiskt gått på boxning för typ 3 år sedan. Nej, 5, 6 år, 7. Nej vänta, jag var typ 20 år gammal tror jag. Jag var 20 år gammal och gick på boxning typ ett halvt år. Men jag har boxats mot konstiga bloggen. Och det var på, alltså under NJ. Bam. NJ House, hallå ja. Och så var det Kostik mot praktikanten. Och det, shit. Det var fett svårt för att konstiga bloggen väger typ så här 20 kilo mer än vad jag gör. Han var mer fit än vad jag var. Jag krökade typ, alltså varje vecka nonstop. Rökte och... drack alkohol. Nu gör jag typ inte det längre. Jag har inte rökt snart på ett år. Jag har druckit väldigt, väldigt lite alkohol. Det är fan nice att vara mer fit. Alltså man känner sig så mycket bättre liksom. Jag har boxats och det var jävligt kul. Och det var liksom, det var för skojs skull. Konstiga bloggen vann. Men det var fan, alltså det var sjukt ändå. Vi gick ändå all in. Alltså low key liksom. Saknar du att spela in videos med Vlad? XD Babes fanboy frågar. Alltså ibland, ja. Det var good times att spela in videos med Vlad faktiskt. Alltså jag menar, vi gjorde ju fett mycket content tillsammans. Så ibland så saknar det, för det var ändå roliga tider. Alltså vi umgicks varje dag. Vi var typ low kids. Alltså vi var inte tillsammans, men jag menar vi sov hos varandra hela tiden, för Normal TV var vårt, alltså typ vårt liv. Alltså så här, vi, det enda vi gjorde var att filma videos till Normal TV. Precis, så tröttnade vi på det. Vi tröttnade på pranks, började göra vloggar. Sen så såg våra liv lite annorlunda ut och det var därför vi slutade göra videos egentligen. Men vi är ju vänner fortfarande IRL liksom. Bara att han har sin grej, jag har min grej. Vi träffas då och då väldigt sällan. Vi vet vart vi har varandra liksom. Ante Lundgren. Vad skulle ditt drömjobb vara om du inte hållde på med YouTube? Fotograf, någonstans på Bali, med en drink i handen, en kokosnöt i handen och bara fotografera influencers. Fattar det var nice ändå. Alltså vara en fotograf och typ resa runt jorden och bara fota. Jag vet inte fan. Kinaland, eller med ett K1 Naland. Har du någon gång träffat på en drogförsäljare? Ja, det har jag. I Portugal. I come here for you see. Oh, no, we're going to the view. Okay. No, it's for YouTube. We're filming for YouTube. Yeah, it's only for YouTube. For you. For you. It's okay, bro. No, it's okay. For him, maybe for him? Alltså, det är fan sjukt. Varför går de fram till oss hela tiden och säljer? Uh-huh. De lär ju chilla lite. Hur är livet som YouTuber, undrar hehehehe. Väldigt annorlunda. Alltså, nu håller vi ändå på med mest... Alltså mest med TikTok faktiskt. Vi håller inte bara på med YouTube, vi håller på med
Alltså vi håller på att skapa videos till, eller content till olika sociala medieplattformar. Vi håller på att marknadsföra andra företag, jobbar med företag. Jag kallar nog mig mer själv som en entreprenör än en YouTuber. För att det är mycket mer än YouTube som man gör liksom. Nu gör jag också mycket musik. Oh my gosh, jag gör musik. Just det, jag har ju redan nämnt att jag ska producera. Ja, det har jag fan. Jag är så jävla taggad på den videon, det är helt sjukt. På musikvideon som kommer ut på fredag den 13. Oh my gosh, jag glömde nämna det. Fredag den 13 kommer musikvideon ut. Ni kan gissa i kommentarerna vem ni tror att artisten är som jag är parodi på. Eller vad låten heter. Hur träffades du och Jolin? Vi träffades faktiskt på Tinder. Hallå ja. Hon skrev till mig bara, hallå ja, hur mår du? Eller jag vet fan vad hon skrev, men vi började snacka på Tinder, hon skrev först. Jag svarade, sen ett år senare fick vi kontakt igen på något sätt. Hon skrev igen tror jag, bara hallå ja, minns du mig? Jag bara, ja jag minns dig. Hon bara, det kanske är dags att träffas, jag bara, det är dags. Och så gick jag på fest och nu är vi tillsammans liksom. Ett år senare. Det var Tinder, vi träffades genom Tinder. Så ladda ner Tinder om ni vill träffa en partner. Emil Melkersson, varför började du med de här parodigrejerna? Fan vad kul att du frågar just om parodigrejerna för att jag håller på att göra en parodi. Det var fett random, jag åkte i en bil och Katten i trakten spelades någonstans, eller vet fan, vi spelade den på Spotify, det var så den låg trendade som fan etta typ. Och jag bara, Katten i trakten, det var fett skön, det var en vibe låt liksom. Och jag tänkte bara, fan men det är ingen som gör, alltså low key, ingen som gör parodi på rappare i Sverige. Så jag tänkte fan, man tar och testar i Sverige. Och det var det jag gjorde och det gick jävligt bra. Alltså det gäller också att såklart att leverera i form av alltså rap och text och musikvideo för att man ska lyckas. Och då gjorde vi en till sen på ZE, den gick inte lika bra men den har typ över 200 000 visningar. Och nu är det dags för nästa parodi, Boy Gang. Den kommer bli så jävla bra, oh my gosh. Alltså musikvideon är helt sjuk. Så jag hoppas ni är taggade på den. Fredag den 13 klockan 20.00 kommer jag att ha premiär. Emma Andersson, hur mycket tjänar du på YouTube? Alltså AdSense ger mig inte ett skit, för att jag inte får några visningar. Så ja, jag tjänar ingenting på YouTube. Kan du göra mer pranks på din flickvän, undrar Lukas Tyresgård. Ja, eller alltså vi gör typ ibland små pranks på varandra på TikTok. Skulle du gjort slut med din flickvän för 10 miljoner kronor? Oh, 10 millar. Efter skatt eller innan skatt i frågan? Det är 10 miljoner kronor. Jag måste fan tänka på det där alltså. Nej, jag skojar. Nej, alltså så här. Man är ju smart, alltså så här. Man pratar ju med flickvännen så här, hallå jag, du får 5 millar, jag får 5 millar, vi gör slut, sen vi blir tillsammans igen. Eller man tar pengarna till sig själv. Man säger att man ska göra slut för att man ska ta pengarna och sen blir man tillsammans igen. Alltså så här. Och vi avslutar med en sista fråga från den där shunon du vet. Om du skulle bli gangster, vad skulle du göra då? Haffa guss eller röka hash? Hash är farligt. Röka farligt hash är dumt. Nej, jag skulle nog haffa guss. Men det var allt för den här videon. Tack för att ni kollade, tack för att ni kollade på Q&A. Glöm inte att min parodi kommer fredag den 13 klockan 20.00 på YouTube. Fetaste musikvideon det här året. No cap. Tack för att ni tittade. Peace out. Jag avslutar, tycker man här.